men vad tror du om det här jobbet som telefonförsäljare då? Nej, för där säger de ju ett skitjobb. Jaså, det säger de ja. Men i så fall så... Men i så fall så kanske det här skulle kunna vara någonting oppositionsborgarråd för Socialdemokraterna i Stockholm. Nej, då är det nog bättre med telefonförsäljarjobbet, tror jag. Ja, för jag kan lova dig att det här är nog ett skitjobb på riktigt. Karin Vangård är blivande oppositionsborgarråd i Stockholms stad. Hon har sagt att alla säljjobb är skitjobb. Men det tycker inte vi i Moderata ungdomsförbundet. Vi menar att alla jobb är bra jobb. Och det enda skitjobbet, det är det som Karin själv har sökt.